avbryter kvällens nyheter med ett viktigt meddelande. Pontus Rasmusson sägs hemsöka vuxna människor i hopp om att övertyga dem om att hans målgrupp är 18-24 år. Men som vi alla vet så är majoriteten av hans tittare 10 år gamla. Han såg senast till i Västerbotten, närmare bestämt i Skellefteå. Så var på din vakt och lås alla dörrar och fönster. Ingenting är omöjligt för Challenge-kungen. Kom fram ditt äckel! Vart gömmer du dig? Ut ur mitt hus! Yo guys, Pontus Ami, jag har inte missat att om jag når 200 följare innan den 6 juli så kommer jag börja följa exakt alla som gillar, kommenterar och delar den här videon med sina vänner. Och då är det viktigt att också de följer mig så att vi verkligen når 200 000 följare. Hej! Vad fan gör du här? Jag är inte din målgrupp! Jag skulle säga att jag är en väldigt bred publik. Folk som gillar att åka epa, moppebil. De är ju barn! Absolut. Men jag gillar att sprida kärlek och glädje. Du sprider inte kärlek och glädje när du är i mitt hus. Därför har jag varit väldigt noga med att just inte svära till exempel. Snacka hatiskt eller trycka ner andra människor. Vet du vad? Du ska ju kasta dig själv i finkan för länge sedan. Jo, det borde jag absolut gjort och det kan jag ångra hela mitt liv att jag inte gjorde. Förstår du inte att det är fett obehagligt att prata om 6-10-åringar? Både ja och nej. Det kan vara bra för 10-åringar som du nämnde att få reda på vad det är för någonting. Nej, 10-åringar behöver inte veta om sex. Men också nej, för man ska inte snacka om sex. Men varför pratar du om sex då? Se så jag formulerar mig rätta, för det är viktigt. Ja, ta din tid. Det är en väldigt lätt fråga. Säg frågan igen. Behöver du hjälp? Ja. Bra, då tar vi bilen och åker till polisstationen. Ska vi sova över i bilen tillsammans? Vad fan är det för fråga? Det är bara en öppen fråga. Nej, det är en väldigt äcklig fråga. Har du frågat samma sak till barn också? Ja, att bli tillsammans med ett fan ser inte jag som något fel. Det är jättefel, för dina fans är ju minderåriga. Jag skulle aldrig bli tillsammans med ett barn. Bra! Men sen så, dessa barn kan ju växa upp och kanske då vill jag bli tillsammans med mig. Förstår du inte vad du laddar upp? Visa jättegärna. Ja, men vänta då. Vi kan kolla. Är det här okej? Okay? Ja. Ja, men vi kan ju kolla en annan video. Är det här okej? Okay? Både ja och nej. Va? Precis som jag sa så är det ju väldigt tabubelagt att snacka om just sex. Och man måste passa sig, om man ska prata om det, att göra det på ett korrekt sätt. Just den här videon tycker inte jag är så problematisk med tanke på att det är en naturlig del av allas liv. Nej, det är det inte. Och nu ska du ut omedelbart. Nej. Vadå nej? Varför har du blod runt munnen? Har du ätit upp ett barn? Även unga, vuxna och deras familjer. Vad fan är du för något? Ni kanske tyckte att det där var läskigt, obehagligt? Då kan jag berätta för er att originalintervjun som gjordes på Lilla Aktuellt är betydligt obehagligare. Ni kanske tror att jag har klipp och klistrat i den här videon för att få Pontus Rasmusson att säga saker som han inte sa. Men så är inte fallet. Utan kolla på hela intervjun om ni vill ha en helhet av det. Det är en väldigt viktig video, särskilt om du är förälder. Jag vet att vi har många föräldrar som kollar på den här kanalen. Jag har gjort videos om sånt här förr, men jag upprepar mig alltid för att det är en sån viktig grej. Och det är till er föräldrar, håll koll på vad era barn kollar på internet. Ge dem inte bara en iPad och låt dem sitta och pilla på den. För att rätt som det är, då snubblar de in på Pontus Rasmusson eller någonting ännu värre. Och slutligen till Pontus Rasmusson själv, ifall han mot förmodan ser den här videon. Nu ska du få tips av någon som har varit aktiv sedan 2007 och sett en mängd olika kontroverser ske. Om jag var du, då hade jag först och främst bett om ursäkt. En ordentlig, genuin ursäkt. Visa
för alla att det du säger är sant. Att du är medveten om ditt ansvar, att du är medveten om vilka din publik är. Bevisa det för alla och lova att du aldrig kommer göra någonting liknande igen. Du kan göra barnprogramscontent hur mycket du vill. Det är inte problemet. Dina challenge-videos och sånt där, det har aldrig varit ett problem. De är jätteroliga för barn att titta på. Problemet är dina andra videos som du har kopplat till, där du mer eller mindre söker en flickvän. Och den kombon, när du vet om att du har 10-åringar som kollar, det blir inte bra någonstans. Så visa att du förstår det, så kommer folk att sluta prata om dig. 100%, I promise. Och innan vi avslutar den här videon, vi har upp en member-video just nu där vi reagerar på den här intervjun i realtid. Så för er som är intresserade av sedan, bli member. Är du redan member? Well, you can go and watch it right now. Vi ses på andra sidan. Bye.